Welcome to VG Arc's first VG doc. In this video I have revisited an old interview from 2013 with Ove Bergsten, co-founder of Bergsala. The company has been responsible for the distribution of Nintendo products in Scandinavia since 1981. The interview was first used in 2014 in Swedish NES documentary Document NES. This is the first time it's been published with English subtitles. Enjoy! Det var ju så att vi hade ju startat Bergsala faktiskt ett par år tidigare. Vi startade Bergsala redan 1977 som ett importbolag där vi importerade lite olika grejer. Vi importerade bilstereo och lite sådana här grejer. Men sen 1981 så var jag i Singapore i januari och då tittade in, precis faktiskt innan planen skulle gå hem, så tittade jag in i ett skyltfönster i en fotoaffär på Shangri-La Hotel i Singapore. Och där låg det ett Game & Watch-spel som jag såg. Och där gick jag in och köpte det direkt. Sen spelade vi hela vägen hem. Och dessutom så var det så att Landvetter var ganska nytt då, så det var mycket problem med det. Det var dimma och sånt ofta där. Så att vi fick landa i Jönköping, så vi fick spela ett par timmar till där på vägen hem. Så det var kul. Sen tog jag kontakt med Nintendo då, och efter mycket om och men så fick jag agenturen. Det var alltså 1981. Så vi började släppa de första Game & Watch-spelen i Sverige då i oktober 1981. NES kom ju 1983 i Japan. Och vi fick ju första proverna då. Det var ju helt makalöst bra. Alltså man har ju aldrig sett någonting. Men vi har ju sett Atari och sen kom ju Coleco, men det var ju liksom om Mattel, det var ju ingenting mot detta. Så vi bönade ju bara Nintendo att vi skulle få släppa detta. Men Nintendo ville ju inte göra det för att de ansåg att Europa var överbelamrat av gamla Atari-spel som såldes ut för ingenting i princip. Så att de ansåg att det fanns egentligen ingen marknad. Men 1985 lyckades vi faktiskt övertala dem, eller 84 så lyckades vi övertala dem och skulle då få släppa 85 skulle vi få släppa en variant av Famicom som ju den hette i Japan, den röda. Vi skulle få släppa en exakt sån fast omgjord till pall då. Och precis, vi beställde och gjorde allting klart, men sen precis när de skulle börja producera dem så ångrade sig Nintendo och ville inte släppa denna. För det hade blivit lite konstigt i Europa kanske om vi hade haft en version och sen hade övriga Europa haft en annan då. Men sen då bestämde Nintendo för att nu ska de göra en helt ny maskin då. Man släppte ju den i USA då, ungefär samtidigt som vi kanske släppte det ett år före oss. Men det var ju svårt i USA också, alltså det var ju, Atari fanns ju precis hur mycket som helst. Så alla handlare sa ju bara aldrig i livet, tv-spel det är kört, det kommer aldrig bli någonting. Men då fick vi lov av Nintendo att släppa det faktiskt, så vi släppte det 1 september 1986. Och det var ju faktiskt ett år före alla andra i Europa. Så det var ju, men det var jättesvårt alltså, men det var ju väldigt trevligt att vara först. Och då var vi ju långt före Sega också. Så det gjorde ju att vi fick ju, jag vet inte om vi hade kanske 80% marknadsandel då. Sen när väl Sega kom. Yamuchi, ja. Som dog nu. För jag var faktiskt i Japan precis när han dog. Och jag fick reda på det från Sverige. Så jag ringde ju mina kamrater. Det var eller japanska vänner där. De var ingen som visste om det då. Sen han dog på torsdagen och så begravdes han på söndagen redan. Så kom det ut ett meddelande från Nintendo att man inte fick skicka blommor. Eller komma och lämna blommor. Utan man fick bara skicka telegram. Så vi skickade telegram då. Beklagas av det. Men han fick jag träffa 1987 i januari när jag var hos Nintendo. Då sa exportchefen som hette Terori, han sa att presidenten vill gärna träffa er. Det var faktiskt jag och Lars Jarhamn. Så han sa att han vill träffa er i 5 minuter. Och det var rätt roligt för att då hade jag har ju sett Super Mario då. Den hade de visat, den hade ju släppts i Japan och den var ju så överlägset allting annat. Så vi ville inte släppa den direkt utan vi tyckte att det var bättre att komma med lite spel och så blir det stegrades det. Men då hade vi ett möte med honom och då hade vi precis beställt ytterligare en order av Mario... Vad heter det? Mario och Luigi
vad heter den? Den vanliga? Mario Bros. Mario Bros heter den klart. Mario Bros hade vi ju släppt tidigare då, så skulle vi beställa en repeater. Då sa han det, så satt han och så berättade han det. Så att ni måste släppa Super Mario, för det är den som kommer göra allting för er. Den kommer vara the icebreaker på era marknad. Och då tog vi hans råd. Han är ju otroligt karismatisk. Han är jätteliten och har en väldigt, vad ska man säga, spröd stämma. Så liksom, han inger ju ingen respekt på det sättet, va? Men han är otroligt karismatisk. Alltså, så man liksom verkligen, det kändes inte som man skulle kunna gå därifrån utan att göra som han sa. Alltså. Så vi annullerade det här året på Mario Bros. Och så beställde vi Super Mario som vi släppte då. Jag vet inte om det var i mars eller något sånt där, 1987 då. Och det är klart, det var ju det som gjorde all skillnad i världen. Så han hade ju rätt även där. Vi jobbade ju bara med Nintendo Japan på den tiden. Och vi släppte allting som de erbjöd. Helt enkelt. Så allting som kom till Europa släppte vi. Alltid. Och det gör vi fortfarande än idag. Varenda Nintendo-spel släpper vi. Sen på den tiden så fanns det ju då ett antal, det finns ju idag också, licenses. Och då jobbade vi med licenses. Men de kom inte igång, jag tror det var 88 kom de första licenses-spelen. De däremot kunde vi ju välja och vraka vilka vi ville sälja. Men alltså alla Nintendo-spel har vi alltid som de har gjort i PAL-versionen. Ja. Hur kommer det sig att vissa spel som Shadowgate och Deja Vu översattes till svenska? Det var ju licensespel det. Och där gjorde vi ju den översättningen. Och Nintendo vägrar ju, och det gör man ju fortfarande då, vägrar ju att översätta något spel till svenska. Och vi har ju bett och bönat för att få det, men de vill inte göra det helt enkelt. De har väl en 7-8 språk ändå. Och då gjorde vi det. Shadowgate kom ju från Kemco, tror jag. Och det gjorde vi själva då. Då pratade vi med Kemco och sa att skulle vi kunna få göra en version med svenska. Och det gjorde vi då. Det var väl, vad sa du, Shadowgate och Deja Vu och ja. Manic Mansion. Ja, det var väl, Manic Mansion. Det var inte Kemco, va? Det var något annat, tror jag. Nej, LucasArts. Ja, just det. Det kanske det var. Men de andra två var väl från Kemco också, tror jag. Och de översatte vi själva då, så vi gjorde det. Och sen gjorde vi väl ett spel också, vad hette han, den här... Så finns en serietidning i Sverige. Bamse, ja, gjorde vi ju ett spel också på svenska faktiskt. Och det var ju ett australiensiskt bolag som jag inte kommer ihåg vad de hette nu, som hade gjort det spelet, fast vi bytte bara karaktärer på det. Eller de bytte karaktärer åt oss och så gjorde vi ett Bamse-spel. Och det var ju helt fantastiskt. Det såldes ju i många år, alltså jättestora volymer. Hur kommer det sig att populära rollspel som Final Fantasy och Dragon Quest aldrig kom till Sverige? Nej, jag tror att alltså Dragon Quest släpptes i USA och hette ju då Dragon Warrior, tror jag. Och jag tror man släppte, jag kan inte svära på att det är sant, men jag tror att man släppte 500 000 i USA. Och det blev ju ett jättefiasko alltså. De fick ju och då hade de ju returer, så de fick ju ta tillbaka alltihop nästan alltså. Det såldes nästan ingenting. Och jag tror att det är så här att de rollspelen var inte så populära i USA. Och vad det nu beror på, det kan man ju diskutera. Va? Men jag vet inte om de amerikanska spelare tyckte att det var för jobbigt. Och på den tiden i alla fall, att sätta sig in i sådana spel som var så komplicerade. Och liksom man ville ha mer shoot 'em up och så. Va? Så det var väl, jag tror att det var det misslyckandet där med Dragon Quest, Dragon Warrior som egentligen gjorde att de här spelen kom. Sen är det klart att det är ju en grej är ju det att det är så otroligt stora textmassor på de här, så att det är ju rätt jobbigt att komma med 5 språk alltså. Jag vet inte hur många ord de har kanske, men jag vet vi har ju släppt Harvest Moon sen och det är ju 400 000 ord alltså som ska översättas då till 5 språk, va. Det kostar hur mycket pengar som helst. Jo, det sägs ju då att när den här kom, som ni ser, så den var ju bara väldigt kort tid innan nästa kom. Och då
hade ju Nintendo tagit fram ett nytt spel och så visade man det för presidenten då, fast det var bara en ruta på det. Och då sa han det ska vara 2 rutor, sa han. Sen sa han inget mer, utan det ska vara 2 rutor, gör om det. Så de gjorde om detta och den kom ju väldigt snabbt och ni ser, den är ju rätt ful i formen, men sen kom ju den andra sen som ju blev som var mycket snyggare. Va? Nintendo-klubben, kan du gärna få berätta lite om varför den kom till och hur syftet? Ja, det var ju så här att vi hade ju jobbat med, för det första så gick ju Vectrex agent i Sverige i konkurs. Och så fick ju så köpte vi det i konkursparti. Sen Mattel hade ju en kille i Stockholm och den agenturen fick vi ta över. Så vi kom på, vi hade ju jobbat med tv-spel ett tag innan Nintendo kom och vi kom på det att det var otroligt viktigt att få direktkontakt med konsumenterna. Så det var egentligen, idén föddes faktiskt jag och Lars Jarham satt och diskuterade hemma i min bubbelpool en gång för många år sedan då på 87 eller vad det. Eller det var ju före vi släppte det, så vi hade ju klubben redan från början. Så det var väl säkert början av 86 då. Och då tänkte vi så här att det var ju så att alla föräldrar, de har ju massa kort, va? Det var ju kort på det, hotell och olika grejer, va? Men ungarna har ju egentligen aldrig några kort. Så tyckte vi att det skulle vara en bra grej att ha ett kort. Och vi gjorde ju ett riktigt kort alltså. Det var ju ett fint kort. Och numrerade det och så vidare, va? Och det trodde vi skulle vara en liten statusgrej för medlemmarna att få och knyta dem till Nintendo på ett väldigt bra sätt. Sen var det också så då att vi började ju klubben med att bara skicka ut ett handskrivet brev som vi skickade ut kanske en gång i månaden och talade om vad det var för grejer som kom. Va? För vi insåg att det var ett problem med att handlarna, när vi skickade ut ett meddelande, nu kommer den och det spelet, så liksom tog inte de hem det direkt, för det liksom, de fattade inte det här att det var så hett. Och då tänkte vi att det kanske är bra om vi kan få konsumenterna att springa in till affären. Så nästa gång handlaren får det här brevet så förstår han det att här är en grej som vi måste ha. Så vi skickade ut information till konsumenterna då. Och sen så skickade vi naturligtvis ut till handlarna också då. Och då kom vi på också en annan grej, det var ju det att vi fördelade spel. Vi sa till handlarna att nu kommer det och det spelet och vi anser att du ska ha 3 stycken. Och gör du så att du inte gör någonting så får du 3. Men vill du ha mindre så kan du säga att du bara vill ha 2 eller 1 då, va. Och det var ju liksom, det var ett väldigt bra system för det fungerade och då hade alla handlarna det här första dagen. Men den största grejen vi gjorde när det gällde det här, det var ju när Zelda 2 kom. Då visste vi att det här är ju den hetaste potatisen som har kommit på länge. Det var ju alltså 88 kanske, tror jag. Det kan ni kolla upp. Jag tror det. Och då var det så att då gjorde vi så här att vi skrev ett brev till alla våra medlemmar och sa så här att om du som är klubbmedlem går till din butik nu så garanterar vi dig att du ska få en Zelda. Och för att bevisa att du är medlem i klubben så skickar vi dig ett litet klistermärke som du ska sätta upp på den listan som finns i din butik. Där det finns en fördelningslista. Då skrev man sitt namn och så hade man ett klistermärke som det stod Nintendo på, och så satte man det efter som ett litet sigill att man nu är. Sen fanns det på högersidan där fanns det en liten lista för oprioriterade då. Om man inte var medlem i klubben så kunde man ställa upp sig på väntelista då. Och då gjorde vi en fördelning över hela Sverige så att om en handlare, vi tyckte att han skulle få 24 stycken, då fick han en sån affisch kan vi kalla det, med 24 namn på, va? Eller rader där man kan skriva namn på. Fick han 12 så fick han en sån, då hade vi klippt av den så att det var 12. Så detta var ju ganska stor logistik, va? Men det var ju det att det här blev ju en sån otrolig skjuts för klubben. Så att det blev alltså, vi var uppe i 450 000 medlemmar efter den här grejen. Va? För alla, det var ju ingen som ville stå och skämmas på högersidan där, va? De tänkte att nästa gång kanske det blir en sån grej igen och då måste man ju vara med. Och det var ju gratis att vara med i klubben, men alltså klubben utvecklades ju från då att vara bara en maskinskriven sida från början och sen blev det lite tryggt, snygga grejer och så blev det en tidning till slut. Så klubben var viktig. Sen sålde vi ju promotiongrejer och t-shirtar och grejer i klubben också. Men inga produkter då.